you come from? From Sweden. Sweden, yes. Very good. I'll make you the beauty picture together. Come on. One, two, smile, good one. Ja, vi här för att Thomas jobbar så jävla mycket. Okay. Så nu får han 5 dagar till att bara fokusera på sin familj. Alltså, ni är såna jäkla krafter. Är det safe? Ja, ja, ja. De vet vad de gör. Pappa! Det är ingen fara. Pappa! Det där är kontrollerat. Pappa! Harry, Harry, Harry. Det är lugnt. Det är lugnt. It was quite shocking. He got so scared that he ran away from the table. What? No. Jag delar inte den upplevelse av det vi var med om. Can we have some privacy? What do you want? Kom sig ut av vinden slik at du kunne komme tilbake og grav dem opp. 1, 2, 3. Nej, det kanske jag inte gör. Men du hade kul. Ebba, kom. Undrar hur jag hade reagerat om du hade gjort så mot mig.